Susanne Malby, vad kan du säga om skadeläget i truppen just nu? Jo, det är ju några som har haft skadetag. Eh, Hult som ju fortfarande är på väg tillbaka. Vi gjorde ett styrketest på honom i förra veckan som visade att han inte riktigt är där styrkemässigt. Så det är ju det vi jobbar med, fokus nu, försöka få upp styrkan i det skadade låret då. Och, eh, ja, förhoppningen är att han är tillbaka inom några veckor här nu i full träning. Hur jobbar man med att få upp styrkan där? Det är styrketräning, massa olika övningar för att försöka belasta eh, så vi får tillbaka styrkan där. Det, sen är det ju en del funktionella löpningar, så alltså försöka belasta baksidan specifikt i olika löpmoment och så. Men denna veckan har vi fokus på riktigt tung styrka för baksidan. Stefan Ishizaki, många som undrar över hans eh, status? Mm, ja, men han är tillbaka i full träning nu så han tränar fullt här och eh, kommer vara med i vilken match som helst här nu. Så det ser bra ut, han har inte ont. Härligt att höra. Mm. Hur har vi det med David Elm? Han är också på väg tillbaka, det går bättre och bättre. Det är svårt att säga om tid där utan det är funktionen som avgör när han är tillbaka. Så vi ökar successivt här nu och så får vi se hur veckan lider här. Och vilka har vi med Vi har Stefan Larsson som har varit borta länge. Mm. Och han är också tillbaka i full träning här nu, känner att det funkar bra. Han tränar fullt hela denna veckan så får vi se om han är redo för match på lördag. Låter härligt, det är många mm. som börjar komma tillbaka mm. men hur har vi det mer? Är det några fler som sitter? Ja det är Jon också då, Jon Jönsson, Just det. Eh, som har sin vard där då. Eh, har också börjat jogga idag eh, och ökar på här nu under veckan. Det gäller inte att gå på för fort där för det, då är han tillbaka på ruta noll igen. Utan vi, vi testar lite här nu och ökar successivt. Sakta men säkert. Mm. Martin Andersson, när får vi se honom igen? Ja, han har ju också tränat fullt nu. Det är ju framförallt att han har varit borta länge och kanske inte fysiskt då har varit riktigt tillbaka men han har ju tränat fullt i ja, över en vecka här nu så han är nog också med och redo för match. Många positiva besked mm. alltså. Mm. Bra, tack Susanne! Tack. Mm. David Elm, hur känns din form just nu? Ja, formen är väl sådär just nu. Har jag har varit borta några veckor så det går väl, går väl framåt men, men man får ta det lite försiktigt. De som inte vet, kan du berätta vad, vad det har varit? Ja, det har varit samma som förra året egentligen, eh, som plågade mig hela förra året med ryggen och, och baksidan. Eh, baksidan låg vänster. När du har tittat då på matcherna, de flesta matcherna har du eh, tvingats se från, från sidan, hur upplever du spelet och eh, matcherna så här långt? Det har väl inte varit någon höjdare, det är väl alla medvetna om här, här i laget. och Nu senast var det ganska, ganska bra, ett stort steg åt rätt håll i alla fall. Men innan dess har det väl varit sådär. Och det har väl inte varit någon, någon fara heller, i träningsmatcher är ju träningsmatcher och man testar hejvilt så vilt att, så att det, jag tycker inte det är så mycket att bry sig om faktiskt. Vi har gått in i kuppen nu då, i ett gruppspel för första gången på många år. Hur ser du på det upplägget? Ja, Det är väl kul att jag. Några extra, extra tävlingsmatcher är inte fel på ett år. Vi tycker inte vi har tillräckligt många vanligtvis så att, eh, jag tycker det är bra. Inga problem att gå in i tävlingsmatcher så här mitt i försäsongen när man kanske är ganska så tung i kroppen? Nej, det tycker jag inte. Framförallt så nu så har väl träningen börjat lätta lite också så att, eh, det är väl meningen att kropparna ska ska vara pigga snart. Så att äh, jag tycker det är bra. Och, äh, så får man ju möjlighet att vädra lite spelare och så i tävlingssammanhang också äh, tidigare än att serien så att, äh, Det är bara positivt tycker jag. Då är det träningsmatch imorgon igen då, mot Norrköping den här gången. Men, äh, vad brukar det vara för matcher mot Norrköping? Äh, det är rätt så fysiskt och tufft lag, äh, välorganiserat så, så det blir nog en, äh, en väldigt tuff match tror jag. Äh, det brukar vara jämna matcher mot dem, både hemma och, och borta. Så att, äh, vi förväntar oss en tuff match. Vad var det nu i förra matchen, där mot Ljungskile, som du tyckte såg bättre ut än, än tidigare under försäsongen? Ja, framförallt så kändes det ju mer att vi tog mer löpningar. Vi, vi var aggressiva och vi vann bollar och spelade ganska bra. Vi hade fler passningssekvenser där det var många passningar inom laget och där vi fick avslut på anfallen. Och, ja, det var mycket som såg bättre ut. Då håller vi tummarna för imorgon. Ja, det gör vi. Tack. Tack.